Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 05.54. Det är måndag den 25 april. Jag har precis vaknat. Och alltså min sol på balkongen är ju helt magisk. Jag har morgonsol, jag älskar den. Och det är så trevligt att alltså, klockan är inte ens 6. Och det är så soligt ute. Det är ju helt fantastiskt. Likadant att nu är ju, solen går ju typ inte ner förrän typ 8:30. Så skönt. Alltså, åh, jag är så lycklig. Alltså är det bara jag? Men jag är så taggad på livet. Så fort det börjar bli vår typ. Ja, det känns så skönt att den här jävla vintern är över. Här är Millie. Hon har också precis vaknat. Hon har inte sovit i soffan. Hon sover alltid med mig. Men hon är ju kolossig här. För att jag håller på och fixa med kameran. Men vi ska gå ut nu. Ska vi gå ut promenaden? Ja. Men det är väl så här att det här är ingen vanlig vlogg. Utan det här blir en veckovlogg. Så det blir typ som en vloggvecka i en video. Vloggvecka är väl när man lägger ut video varje dag i en vecka. Vlogga varje dag och lägger ut det dag efter dag. Men jag kommer vlogga varje dag den här veckan. Jag får se om jag kommer vlogga i helgen. Jag tror typ inte jag kommer göra någonting i helgen. Det blir en veckovlogg i alla fall. Jag tänkte försöka vlogga varje dag den här veckan. Vi får se hur mycket det blir varje dag. Men ni kommer ändå få hänga med mig på en del grejer varje dag när jag gör någonting. Tänker jag. För att det är ändå en hyfsat händelserik vecka. Idag så ska vi organisera lite min garderob för att jag har fixat ny förvaring. Och jag tänkte att det kan vara lite kul att vara med på eftersom att jag har flyttat till en ny lägenhet. Imorgon så ska jag byta däck på min bil. Skitkul! Men inte bara det. Mamma fyller också år imorgon så att vi ska fira henne. Vi ska nog bara gå ut och äta någonstans. Lite lätt. Jag tänkte att även att ni ska få hänga med mig till gymmet imorgon. Idag kommer ni inte få hänga med till gymmet. För att jag tror inte ens att mamma ska till gymmet. Och jag ska vara på gymmet jättetidigt. Och jag orkar inte hålla på med kameran. Och inte när jag är själv liksom. Men imorgon tänkte jag att ni ska få följa med till gymmet. För då ska jag träna med min PT. Så då kan han filma mig lite tänkte jag. Ja, och det är ben imorgon. Så jag tänker att det blir ganska kul typ att filma. Lite såhär ben, rumpa. Så där, skoj. Sen på onsdag så ska jag tatuera mig. Och jag kommer berätta mer om vad jag ska göra för tatuering. Men planen nu är att jag ska fortsätta mitt ben. För att nu har jag verkligen bestämt. Jag har hittat bra motiv jag vill göra på mitt ben. Så det ska jag göra på onsdag. Och sen på torsdag så ska jag fixa mitt hår igen. Ni ser, jag har ju fått en del utväxt. Ja, och mitt hår är så äckligt. Jag måste tvätta det idag. Men skitsamma. Vi ska sätta nytt löshår. Så att jag får långt hår igen. Jag saknar att ha långt hår. Och jag ska inte färga det jätteblått den här gången. Det vi ska göra är färga hela håret mörkbrunt. Alltså typ så här mörkt. I hela håret. Men vi kommer lägga in några blåslingor. Så att det ändå är lite blått liksom. För att jag inte är helt redo att dumpa det här. Ja, så det kommer bli bra. Okej, hörni. Jag ska inte sitta här och babbla massa nu. För jag måste gå till Millie. För att klockan 8 så ska jag lämna henne på hennes hunddagis. Jag kan berätta mer om det sen. De här bajspåsarna ifrån Rusta är fan de bästa. För att man behöver inte... Alltså jag kan öppna dem fast jag har vantar på mig. De är lite redan öppna. Så skönt. Kolla, hon har lärt sig nu att hon inte får ta med sig pinnen in. Så satt. Okej hörni, här har vi min fina frukost jag har gjort. Det är sån här gröt som overnight oat som jag gjorde igår till mig. Jag gör det typ varje dag. Fantastiskt, jättegott. Hej på er, nu är klockan 07.37 och jag ska gå om typ 5 minuter. Och här har vi min gymoutfit för idag. Det jag egentligen vill säga nu är att jag vill tipsa om en ryggsäck som jag fick i födelsedagspresent av min mamma. Och det är den här. Jag vet inte exakt vad den heter. Men jag kan länka den här i min beskrivning. För att den här är så bra. Alltså jag älskar den. Eftersom att jag nu går till gymmet varje dag. Jag tror att jag nämnt det i en annan vlogg. Men jag går till och från gymmet varje dag. Och det tar ungefär 30 minuter dit. Och sen tar det 30 minuter hem. Jag går samma väg. Och då är det så jobbigt att släppa runt på någon annan väska. Det är så skönt med ryggsäck. Jag vet inte varför jag aldrig tänkt på det innan. Alltså det känns typ som att jag skulle kunna gå hur långt som helst när man har ryggsäck på sig. Den här har så mycket fack, jättebra fack. Och den har även ett datafack. För jag behövde en ny dataväska också och nu behöver inte jag det längre. För att här så ska det vara ett datafack vad jag har fattat det som. Det är ett datafack här. Och sen har den liksom ett fack här uppe. Så här har vi ett fack liksom. Och där i det facket så är det ett fack. Sen har man med här massa fack. Sen i väskan har den också fack där. Den har ett fack på den kanten. Och det var typ det tror jag. Jag vet inte, så bra ryggsäck. Alltså så bra ryggsäck. Jag älskar den här verkligen. Tips om ni behöver en väska till gymmet eller till någon annanstans så kan jag verkligen rekommendera den här. Och jag fick även
Har jag visat det här för er? Det känns som att jag visat det här för er. Men jag tror att det var till Evelyn typ jag filmade och skickade till på Snapchat typ. Jag blandar ihop det ibland. Men sen fick jag även den här mamma. Tada! Vattenkokare. Det är en Smeg vattenkokare. För jag har ju även, jag vet inte om ni har sett det, men jag har ju en brödrost i sån här typ mintgrön. Älskar den. Alltså så fin, så fin. Och jag har även beställt en kaffemaskin, men jag har väntat på den nu i 2 månader. De har inte in den på lagret. De bara, vi ska få in den, vi ska få in den. Jag bara, ja, jag vill ju ha kaffe. Så jag har druckit snabbkaffe här hemma i, ja, typ 2 månader. Så att nu, jag hoppas att den kommer den här veckan. Den ska komma den här veckan, om den inte blir försenad igen. Men nu hörni, så är det dags för mig och Millie att be oss av. Millys dagis ligger faktiskt på vägen till gymmet. Halvvägs till gymmet typ. Det är perfekt att droppa av henne där. Nu ska vi gå i alla fall. Millie, du älskar att jobba på dagiset. Jobb, man är trött. Men jag kollar på henne. Och så torkar dina ögon, hjärtat. Min lilla plutt. Kom Millie. Kom. Som att jag inte ska filma någonting på gymmet eller så, så tänker jag att jag lämnar er här på laddning. För mycket ska ladda lite till, tänker jag. Hej på er nu, jag är hemma från gymmet igen. Klockan är 10:48 och jag har glömt stänga av min klocka. Så. Okej, vad var klockan? 10:48 var klockan. Och jag kom precis hem från gymmet. Oj, förlåt. Jag kom precis hem från gymmet, nu har jag sagt det för tredje gången, kul. Nej, men alltså det var så bra timing. För att precis när jag kom till min port så fick jag även kom min leverans ifrån matlådor.se. Och de här lådorna har jag fått i samarbete med matlådor.se. Perfekt timing, för jag hade helt glömt bort att jag skulle få leverans därifrån idag. Så det var ju tur att jag kom hem. För att en annan gång vet jag att jag också hade glömt bort den. Och jag var på gymmet och bara, jag är på väg hem nu liksom. Skynda mig hem. Så de fick ju stå utanför min dörr. Men det var ingen som tog dem. Jag har snälla grannar som inte snor min mat. Det är så här att de har nu lanserat vegankassen. Nu ska vi se så jag säger rätt hur många lådor det är i. Man får liksom att ni köper ett paket och så får ni då jättemånga veganska lådor än att ni liksom plockar själva typ. Ni kan även göra en egen beställning när ni väljer hur många lådor ni vill ha och vad ni vill ha för lådor. Men jag tänkte visa de 3 veganska matlådorna som de har. Jag ska ställa upp er någonstans bara. Oh, och så är jag andfådd, för jag har verkligen, ja, jag sprang upp för trappan här i mitt trapphus också. Nej, men jag har samarbetat med matlådor ett tag och jag älskar deras matlådor. Även innan jag blev vegan och vegetarian så åt jag deras matlådor. Och så de har väldigt mycket liksom bra grejer, och det står även näringsvärden, hur mycket protein det innehåller och sånt där, som är väldigt bra kanske när man tränar. De är proteinrika. Så men skitsamma, de veganska då. Då har vi här kikärtsgryta. Den här är jättegod och den här tror jag är ganska ny. Ja, då har jag fått nu i veganpåsen, så har jag fått 4 stycken såna här kikärtsgrytor. Sen har vi även veggobullar. Så då är det, sötpotatismos med sås. Så då har jag fått 4 stycken såna. Och sen har vi även 2 stycken veganoff. Det är stroganoff med veggokorv då. Och den här är också jättegod. Det här är faktiskt min favorit. Så vad tråkigt att jag bara fick 2. Men, i alla fall, ja, så sådär. De här kommer ju så att de är ju kylda, så man lägger dem i kylen. Men ni kan också lägga dem i frysen, så håller de ju längre. Annars håller de i typ 5 dagar, tror jag, 5 dagar, en vecka. Jag åt någon som hade legat där i typ 8 dagar och det gick ju bra. Alltså så. Men skitsamma, ni kan frysa in dem också. Och det ska jag faktiskt göra nu, så jag ska bara ha några i kylen. Och sen frysa in de andra i säkerhetsskull ifall det är så att jag inte hinner äta alla. Nej. Va? Nu! Nej hörni, det var 3 stycken veganoff och 3 stycken köttbullar och 4 stycken kikärtsgrytor. Och det lät rimligare. Jag tänkte bara, varför har jag bara fått 2 stycken såna här stroganoff? För att jag visste att det skulle vara 3. Så nu förklarar jag saken. Okej. Okay. Jag köpte på Clas Ohlson, för jag har ju sett på TikTok folk som håller på att organisera sin kyl och jag tycker det känns bara så nice. Nu är min kyl lite så här. Jag vill typ inte ens spisa det, för det känns lite, jag vet inte. Skitsamma. I alla fall, jag ska visa. De här lådorna. Såna här har jag sett folk på TikTok och det är nice. Så den här har jag haft fylld med cola, men mitt cola-lager har tagit slut, så jag måste fylla på den. Den här är lite typ såser eller grejer. Ja, och sen här har jag en till där det ligger lite choklad och fucking championer. Nice. Men kolla, de här hyllorna jag har här är helt perfekta för de här. Alltså kolla på det här. Perfect. Perfect.
klockan är 14.54 och jag har inte vloggat på ett tag. Jag minns inte ens när jag vloggade sist. Jo, när jag kom hem från gymmet. Och nu har jag varit hemma från gymmet ett tag. Och jag har tvättat mitt hår, men det har redan hunnit torka. Och jag har jobbat lite och jag har börjat rensa massa grejer. För jag tänkte att ni skulle få vara med lite på det här nu. För att jag fick en bra idé. Eller, den bra idén jag fick var att jag skulle lägga ut på min Instagram story. Och fråga er om jag ska behålla plagget eller inte. För att jag är så dålig på att rensa grejer. Och jag har så mycket kläder. Jag får så mycket nya kläder hela tiden. Och jag har liksom typ inte plats. Och jag får panik att det är typ oorganiserat på grund av att jag har så mycket kläder och sånt. Men jag har faktiskt löst lite bättre organisering. Lite förvaring har jag gjort. Jag har nämligen satt i två hyllor här. Jag hade inte det innan. Jag vet inte om ni visste om det. Men jag hade inte de här två hyllorna. Vilket innebär att jag bara hade så jag kunde hänga här. Så det har ju hjälpt mig mycket. Så här har jag nu mjukis set. Och där har jag lite typ alltså jeans, shorts och kjolar. Här är hattar nu bara. Men jag ska organisera bättre. Men först måste jag rensa lite till. Så jag håller på att rensa till Selby. Här har vi en påse med massa grejer. Jag tänkte även... Jag har sån beslutsångest. Alltså jag har sån beslutsångest. Men alltså ni måste se på de här skorna. Hur fina är inte de här skorna? Alltså de är så vackra. De är från Steve Madden. Helt fantastiska. Men grejen så jag aldrig använt dem. På grund av att de är för fina för att använda tycker jag. Så jag har bara typ haft dem som prydnad. Och sen när jag väl har testat dem för att jag har tänkt använda dem. Så är det så bara de minuterna jag har på mig dem inomhus så får jag ont. För att de är lite trånga. De är ganska små i storleken. Jag har storlek 37,5. Och jag är ganska säker på att skorna är 37,5 eller 37. Jag brukar variera mellan 37 och 37,5. Men de här är nog snarare typ en 36,5. Så de la jag ut på story. För jag tänkte sälja dem på. Se om någon vill ha dem på. Story, annars kanske jag behåller dem. Eller så kanske jag skickar dem till Selby. Men sen fick jag en idé från att Evelyn sa, jag pratade med Evelyn i telefon precis. Gud förlåt att jag pratar så fort. När jag pratade precis med Evelyn i telefon. Vi båda ska rensa kläder. Och då sa hon det att, ja men vi kan ju skicka till varandra på sms. Och så kan vi svara varandra om den andra ska behålla eller inte. Alltså våra åsikter om vi ska behålla kläder eller inte sådär. Och då fick jag en idé att, nej men gud, jag lägger ut på story och frågar. Så jag har lagt ut nu de här byxorna och frågat om på story. Jag tänkte att ni kan få vara med på det också. Men ni får helt enkelt se på min selfie om de här plaggen kommer komma ut eller inte. För jag vet inte om jag kommer hinna uppdatera er om vad jag kommer ha kvar och inte. Men i alla fall, här har vi de här. Alltså jag tycker de är så fina och jag minns verkligen när jag köpte de här. Och det var för typ 3 år sedan eller någonting. Och då var de alldeles för stora. Alltså jag kunde, de bara åkt ner liksom. Och då vet jag verkligen att jag var så ledsen av att de var för stora. Och sen nu kan jag ha dem, nu de, alltså de sitter perfekt. Men nu har jag ju typ tröttnat lite. Jag har haft de här en gång. Jag har tagit en bild i dem en gång för 3 år sedan. Och sen har jag använt dem en gång efter det. Och då spillde jag rödvin på dem. Men det gick faktiskt bort. På grund av att min kompis kunde ett knep. Man skulle typ hälla, nu kommer inte jag ihåg om det var bakpulver eller typ salt på. Det var något sånt där. Och sen la vi in dem i tvätten och så försvann allting. Så tips, jag kan skriva tipset här på skärmen också så jag skriver rätt. För att det gick verkligen bort. Det är helt sjukt, det var verkligen rödvin över hela byxorna. Jag vet inte om jag ska ha kvar dem eller inte för jag har aldrig använt dem sedan dess. Men de är ju snygga så de är ju fräscha. Men jag vet inte. Okej, här har vi nästa grej jag har beslutsångest över. Och det är ju ett helt set då. Med byxor och en tröja. Och alltså jag tycker det här är så fint. Alltså det här är så fint. Jag har använt det typ en gång. Sen har jag använt det någonting mer. För att jag inte typ tyckte om det. Jag tyckte inte om hur det satt på mig. Men jag vet inte. Alltså nu jag tycker det är så coolt. Den här kjolen hade jag egentligen redan bestämt mig för att rensa bort. Men alltså jag älskar den här kjolen, jag tycker den är så fin. Men jag vet att jag hade den i, alltså oh, den är så vacker, den är så söt, den är så söt. Men jag hade den i Marbella förra året och jag vet verkligen, jag tog en bild i den här kjolen. Och så kände jag att jag vill aldrig någonsin sätta på mig den igen. Jag tyckte inte om den då. Men sen är det den, jag tycker att den är fin. Men jag vet inte bara typ om jag gillar den på mig, liksom det är det. Gud jag kan knappt hålla kameran med mina naglar, Johanna har gjort nya naglar på mig. Så, tada. Jag ska bara visa er de här för jag vill göra det. Här står det Millie, nej jag ska göra. Där står det Bitch Die, här står det XOXO Gossip Girl, eller GG står det. Här står det Q Sera, det är en Hannah Montana låt. Fuck Off. Och sen har vi Millie Billy. Jättefina, skitsamma. Här har vi nästa plagg som jag funderar på att inte ha kvar. Den här är så cool, alltså jag älskar den här. Ser ni bara hur cool den är? Men det är ett problem. Jag gjorde en TikTok för typ en vecka sedan exakt. När Evelyn var här. Jag la aldrig ut den för att jag blev traumatiserad av att se den. Och jag hade på mig den här då. Och jag kände bara typ hur jag blev så...
Ja, jag blev typ traumatiserad av att se mig själv. Så att det har typ gjort att jag inte vill ha kvar den här, på grund av att jag vill aldrig någonsin se mig så som jag såg mig själv i den TikToken. Jag lägger TikToken här. Ja, och plötsligt så blev inte den här adressen så snygg längre. Okej, hörni, här har vi nästa plagg som jag lagt story på. Förlåt om jag ska behålla det inte. Men jag tror typ jag bestämt mig, jag tror inte jag kommer behålla den här. För att när jag köpte den här så älskade jag den. Och jag har använt den typ 2 eller 3 gånger, tror jag. Och jag älskade den då. Sen har jag typ känt att, ja, men nu har jag använt klart den. Nu har jag tröttnat på den här. Så jag tror att jag kommer skicka den här myself, men den är så cool. Det är liksom som en, man måste typ ha shorts under den, men det är en klänning. Jag tror nog att jag är klar med den. Okej, hörni, här kommer sista plagget jag hinner visa er just nu. För att jag måste gå och hämta Mille på dagis om typ 10 minuter. Jag såg om typ 10 minuter. Men kolla, nu när jag satt på mig de här så känner jag dock på en gång att de här kommer jag behålla. Men jag vill visa er bara. För det här är lite rolig historia kring de här. De här köpte jag nämligen i Marbella förra året. Och när jag såg dem så var jag såhär, oh my god, Hannah Montana har såna byxor. Jag var helt säker på att Hannah Montana har såna byxor. Och då tänker jag på den här outfiten. Men hon har inga guldiga byxor på sig där. Ja, hon har typ inte guldiga byxor på sig någon gång. Vad jag vet. Jag är ändå ganska Hannah Montana proffs. Men om jag har fel, säg det. Och ni får gärna skicka typ en bild på outfiten där hon har guldiga byxor på sig. För då kan jag återskapa den. För jag tänkte nämligen, var det henne på Halloween förra året? Jag gjorde dock ingenting på Halloween förra året. Men jag kanske vill göra det nästa år. Då vill jag vara Hannah Montana. Eller det här året blir det ju Halloween. Ja, då vill jag vara Hannah Montana. Men i alla fall, de är så snygga. De är fortfarande så snygga, de här byxorna. Så. Ja, men jag kommer ändå lägga en story. För jag är sugen på att se vad folk tycker. Hej på er, klockan är nu 16:30. Och jag har hämtat hem min lilla bebis. Min bebis, åh. Nej, men nu är det så här. Jag tänkte svara på lite frågor. För jag misstänker att det kommer komma frågor nu när jag sagt att hon har varit på dagis. Och hon är då på inskolning, så hon är på prövningstid för att se hur det går, om hon passar in i gruppen och så vidare. Och hittills så gör hon framsteg, så att det verkar som att det här kommer gå bra. Och anledningen nu till att jag vill lämna henne på dagis är på grund av att jag tycker synd om henne. Jag jobbar ju hemifrån, vilket är ju därför ändå jag skaffade hund, för att jag har möjligheten till att, men alltså, jag är alltid hemma. Men jag får så dåligt samvete. Jag vet inte, ni som har frallor, för att många frallor är ju lite lika i beteendet. De vill gärna vara med, de vill vara på, väldigt på, alltså hela tiden. Och hon, så fort jag typ sätter mig och redigerar med min dator, så gnäller hon, då sitter hon och gör såna här ljud. Alltså typ så. Alltså jag får ont i mitt hjärta. Det är likadant när jag håller på och filmar andra grejer och sånt här. Hon tycker inte det är kul. Hon har jättetråkigt då. Hon vill verkligen ha uppmärksamhet hela tiden. Och jag, det kan inte jag ge henne. Jag har ju liksom haft väldigt svårt att sitta liksom och redigera klart en video. Typ en video för mig att redigera kan liksom ta upp till en vecka, på grund av att jag bara kan redigera typ max en timme om dagen. För sen har jag annat jobb jag också behöver göra, och sen ska jag spendera tid med henne. Och därför känner jag nog att dagis är ett bra alternativ, så att hon får komma ut och träffa andra hundar, och så att det händer någonting mer i hennes liv. Hon bor ju bara här med mig liksom. Och det är ju liksom sällan också jag träffar kompisar som har andra hundar. Så jag får ju lite dåligt samvete över att hon inte får umgås med andra hundar så mycket. För jag vet hur mycket hon tycker om det. Så att därför kände jag att jag tror att det här är bra för henne. Och jag tror att hon uppskattar detta väldigt mycket. Det gör hon. Alltså verkligen, hon springer till dagis på morgonen. Och de har sagt det där också, att hon är så glad. Och hon vill ju jättegärna leka med de andra hundarna och tycker det är jätteroligt. Så att det känns så mycket bättre för mitt samvete. Också att jag kan göra andra saker under dagarna, jobba och göra saker som, eller till exempel om jag måste åka iväg på ett ärende som inte hon kan följa med på, kan jag passa på att göra det. Så att jag anser att det här är ett bra alternativ, som att jag är hennes ensamma mamma. Det är bara jag som har vårdnaden över henne. Och då, jag menar, jag tror det här kan vara bra för henne bara. Så jag hoppas att ni fått svar på frågan, ni som undrar liksom, varför ska du ha en på hunddagis liksom, har du inte tid? Och det är inte det, utan det handlar om att jag har dåligt samvete och tycker att hon förtjänar det helt enkelt. Men vi får se hur det går, vi testar i alla fall. Nu har hon gått där i typ 2 veckor, så att så är det med det. Så jag kommer uppdatera er om det, hur det gått när den här prövningsperioden är slut. Hörrni, jag tror typ nästan att jag kommer säga hej då till er för idag. För att jag kommer inte göra någonting mer roligt idag. Nu är klockan 16:30. Så att vi säger godnatt här. Så hörs vi imorgon. Hej igen på er och god morgon. Nu är det tisdag den 26 april. Klockan är fucking 05:39. Mitt larm ska gå om en minut. Jag hade tänkt att gå upp typ mellan 05:40 och 06:10. Men jag vaknade av mig själv. Det är så kul att... Sorry, stolen. Det är så kul att jag har alltså börjat
vakna av mig själv så pass tidigt. Jag vaknar nästan alltid, alltså även när jag går upp lite senare, så vaknar jag alltid av mig själv typ. Och det är ju så skönt, för att förut kunde jag verkligen, jag kunde ju sova till klockan 12. Ett, då var jag ju i och för sig deprimerad. Liksom så, och nu är jag inte deprimerad längre. Vilket är så otroligt. Ja, jag vet inte, det känns helt jävla magiskt. Att, eller det känns så här typ overkligt att jag kan gå upp så här tidigt och vill göra det. Och jag mår bra när jag vaknar. Och det är väl just en grej också, att jag mår typ bättre av att vakna så här tidigt och ha mina rutiner. Nej, det var inte det jag skulle prata om. Utan det jag skulle säga var bara att jag skulle berätta om hur jag vaknade igår. För att igår vaknade jag också typ så tidigt. Jag vaknade också typ 5:30 kanske. Och då vaknade jag av att jag drömmer att mitt larm går. Så jag vet att jag ligger liksom, jag vaknar och jag bara så här. Öppna ögonen och bara, okej då, jag ska stänga av mitt larm nu innan det går igen. Tar upp telefonen och bara, nej, mitt larm har inte ens gått. Då har jag drömt att mitt larm gick. Så kan det vara. Men nu så ska jag ta ut Millie på en liten promenix. Millie, din lilla latmask. Ska du gå ut nu då? Ja, då går jag själv då. Testa. Ibland funkar det att gå ut för dagen. Och sen, då vill hon följa med liksom. Alltså inte ens det. Alltså annars, på dagarna om hon inte kommer, då är det bara att gå utanför eller att ens rycka. Eller typ gå till hallen brukar ofta funka. Sätta på mina skor så brukar hon komma av sig själv. Vi testar det. Ja. Det funkar det. Då undrar hon, vart ska du någonstans? Vill du följa med ut nu? Hej hörni, klockan är nu 07:46 och Mille ska på dagis om 14 minuter. Och det tar typ en kvart att gå dit, så jag måste verkligen gå nu. Alltså jag lovar, när jag får barn sen, jag kommer alltid bara sen med mina barn till dagis eller till skolan. För jag fattar inte, jag tror att jag hinner så mycket mer. Jag har haft så lång tid på mig nu på morgonen. Men jag fattar inte. Alltså så här, jag har suttit och druckit kaffe och så har haft det trevligt att äta frukost. Och nu fattar inte jag varför jag får stå och prata med när jag måste kuta. Kom Millie, vi ska till dagis. Och jag måste verkligen gå nu, jag fattar inte vad jag håller på med. Jag måste packa min vattenflaska och grejer. Åh! Där är min vattenflaska, bra. Är du taggad Millie? Hon bara springer. Så där hörni, nu har jag lämnat Mille på dagis. Vi ska se vad klockan blev. 08:02 är klockan nu. Så jag hann alltså, typ, exakt. Vad bra, alltså vi sprang ju typ hit på 10 minuter. Hon springer ju till dagis. Och nej, jag hatar när bilar stannar åt mig. Fuck. Nej men då springer hon till dagis. Det går ju fort, jag hinner liksom knappt med. På tal om att bilar stannar. Det är jag som tycker det är jättejobbigt när bilar stannar åt mig när jag ska gå över gatan. Särskilt när man har typ så här fortfarande typ 5 meter kvar till övergångsstället. Det är jättejobbigt. Alltså då låtsas jag aldrig typ gå, alltså att typ stanna och, eller att jag inte, låtsas som att jag inte typ ska gå över eller någonting för att inte bilen ska stanna. Jag tycker det är så jobbigt, det går så mycket fortare för bilen att köra än vad det går för mig att gå. Så jag springer alltid över övergångsstället när någon stannar åt mig. För det värsta som finns är också när man kör bil och människor går långsamt över övergångsställena. Det är hemskt. Nu går vi till gymmet i alla fall och jag tänkte jag ska filma så ganska mycket tror jag idag. För att jag ska träna med min PT. Och jag tänkte be han filma mig lite då. Sådär, då har jag tränat klart och mamma är klar samtidigt. Så att nu ska vi gå och köpa fika och sätta oss på bryggan. Bryggan, ja, vad heter det? Brygga eller heter det? Brygga. Woohoo! Fisk kaffe. Wow, så fint. Vänta, jag måste lägga en story. Där. Och där har vi Kato. Nice. Gud vad trevligt. Och så har man lite sällskap.
med dem där. Nice. Så där hörni, nu har jag kommit hem. Klockan är 11:22. Och alltså jag är typ, jag vet inte om ni märker det, men jag typ skakar. Jag typ sprang hem. Och jag är så trött i mina ben, så mina ben typ klarade knappt av att gå. Så jag märkte typ när jag nästan var hemma, jag typ kände inte mina ben. De gick, men jag typ kände dem inte. Så jag kände bara, jag behöver mat nu. Så jag tänkte värma en matlåda. Kikärtsgryta blir det idag. Och jag håller även på att koka upp lite broccoli, för jag blev lite sugen på det. Så det ska jag göra nu innan jag gör någonting annat. Eller jag har i och för sig. Jag har duschat och jag har bytt om. Och jag sätter på mig linne och shorts, för jag var så varm. Och jag är fortfarande så varm. Nice. Gossip girl. Hej på er. Klockan är nu 13:10. Och mamma kommer att hämta mig med min bil om typ en kvart. Så ska vi gå och, eller åka och byta däck då på min bil. Mamma har lånat den, så att den står nu i garaget vid min mamma. Så därför så plockar hon upp mig då med min bil. Men i alla fall, jag har bytt om till ett mjukisset ifrån Lounge. Och är faktiskt helt redo för att mamma ska komma och plocka mig. Så där, nu står jag nu vid min port och väntar på att mamma kommer. Hon är här typ vilken sekund som helst. Och jag var även nere i källaren och hämtade hennes resväska. För den här hade jag, för att det var jag som reste senast. Men det är mammas resväska. Hon ska åka till Spanien typ om en vecka. Jag ska ge den till henne också nu. Hej! Hej! Jag håller på att göra min födelsedag lite bättre. Aha. Man måste ju köpa en present till sig själv, eller hur? Ja, vad har du köpt? En ny bil. Åh, jag visste inte det. Kul. Vill du följa med mig sen? Jag måste till Bilia. Bara så att jag får säga, jag måste inte, jag kan ta det via nätet. Men så vill du att jag kommer in liksom, och signa någonting. Han bara, ja, du får jättegärna komma in. Okej, ja visst, vi kan åka in. Sådär, då har vi fått sommardäck. Vi har fått sommardäck. Och nu ska vi åka till Volvo och... Jag har inte kollat på din nya bil, för den är inte klar än, eller hur? Men skriva på lite papper eller grejer, va? Taggad? Ja, jätte. Oj då. Oh nej. Hej på er, klockan är nu 16:30 och jag ska hämta Millie om 30 minuter på dagis. Men jag bytte om för att mina byxor var visst smutsiga, jag hade inte sett dem, men det var faktiskt massa fläckar på dem. Så att jag har bytt om bara ett par träningstights och en bara svart långärmad tröja. Jag tänker ha på mig det här när vi går och äter sen. Vi ska äta på ett sushi ställe, tror jag. Här i närheten, jag vet inte. Det beror på vad Johanna tycker. Men eventuellt ett sushi ställe här i närheten. Har du haft på dagis idag, Millie? Jo, hon var jätteduktig på dagis idag. Och det har gått jättebra. Och idag var faktiskt sista dagen på prövningsperioden. Jag tror att jag nämnde det. Att de ska testa med henne i 2 veckor. Och, eller typ hela första månaden är en prövningsperiod. Liksom, och se om det funkar. Men hon har klarat de 2 första i alla fall. Och de vill fortsätta att försöka. För de tror att det kommer bli bra. Liksom. Så att det är kul. Det känns jättebra. Så imorgon får jag lämna henne valfri tid. Och jag får hämta henne. Valfri tid. Vilket var skönt eftersom jag skulle tatuera mig imorgon. Så jag tänkte fråga dem det liksom. Hur gör vi nu med tiderna? För att jag kommer nog behöva kanske bli ganska sen liksom. Nu behöver inte jag oroa mig för det. Dock så behövde Kevin flytta min tatueringstid. Eller vi har en till tid inbokad om 2 veckor. Så att vi fick ställa in den här. Och så tar vi den om 2 veckor bara. För att han skulle tatuera på något event. Så att det hade blivit lite knas, så att jag ska inte tatuera mig imorgon helt enkelt, men på torsdag så ska jag ju fixa mitt hår, så att då är det fortfarande bra att jag inte liksom behöver stressa till någon viss tid att hämta Millie, utan hon får vara där hur länge jag vill. Det känns bra, så slipper hon följa med mig till Erika. Gud, hon är trött, kolla, hon har däckat här. Är du trött? Ja, klockan är nu 17:49, jag vet inte om jag sa det. Den är 10:06 och mamma ska komma hit vid klockan 18 typ ungefär, så ska vi gå och äta. Hej, hej. Nej. Ja. Sådär då, och en kvart senare så var vi ute. Nu ska vi dricka champagne. Här har vi en knapp som kostar 250 kronor i månaden. Herregud, har du berättat på mig eller? Ja. Gjort det? Vi är lurade av SoSafe. Det är jättebra grej en knapp, men vi blev lurade. Så nu är vi fast i 2 år. Måste blir det. Ja, typ 4000 var blir det totalt efter de här 2 åren. Han bara, det kostar, ni får det för 249 kronor för 24 månader. Man bara, okej. Okay. Och sen efteråt när vi skrivit på allting. Och så var det 249 kronor i 24 månader. Man bara, men nej, det var inte det idag. Vänta lite mamma, nu visar mig igen. Nu, vi måste tipsa här. Om hur matsked?
Är det matsked? Matsked, perfekt hörni. Här, skål. Skål. Den som dricker upp först får en ny bil. Vadå? Ny bil. Nej, sluta. Åh gud vad god den var. Den var jättegod ju. Dyrare är bättre, godare. Nu är jag på väg hem, klockan är 19.20. Och jag har fått passionsfrukt av Johanna. För att hon trodde att hon hade köpt fikon. Så att hon ville inte ha dem. Så att nu har jag fått passionsfrukt. Alltså min värsta vardag är typ att Mille ska springa in i hissen innan jag hinner in i hissen. Och att hissen hinner köra iväg och dörren stängs. Och hon typ kvävs. Titta här vem som ska med på vår kvällspromenad idag. Klockan är 8 typ. Och det är så skönt nu att jag kan gå min skogsrunda på kvällen. För att, Men du inte dör innan? Ja, men för att det blir mörkt så tidigt. De har ingen belysning i skogen. Så att därför kan inte jag gå den här rundan på kvällen. Men nu kan jag, har jag börjat kunna göra det. Oj vad det blåser. Så att jag brukar gå sista rundan då med Millie. Går jag typ precis innan jag går och lägger mig. För jag går och lägger mig typ. Men då så går du lägga dig efter det här? Ja. Ja, det är din kvällsrunda. Ja, det här är min kvällsrunda som jag går innan jag går och lägger mig. Sen bara går jag hemma, sätter på mig min bettskena, borstar tänderna. Och sen går jag och lägger mig. Så jag brukar ligga i sängen vid typ 8:30. 8:30, 8:45 typ ändå lite senare nu på tiden. Jag vet ibland när jag ringer dig vid typ 9. Jag bara, svarar du? Ja. Ja, jag går, alltså jag vet inte vad jag ska göra uppe senare. För jag blir så seg på kvällarna så jag känner typ inte så här för att göra någonting. Jag är seg på dagarna, på kvällarna har jag energi. Jag har energi på morgonen. Men det hade jag inte förut faktiskt. Förut var jag också tvärtom. Okej, vi ska testa om det går att prata med. Och tänk på att du inte får säga något olämpligt för jag filmar. Oj. Nej, det bara brusar här, jag hör ingenting. Vänta, kolla om du hör mig då. Nej. Hallå, hör du mig? Hör du mig? Det funkar inte va? Du, här har jag fucking varit med skolan tror jag. På någon jävla konsert tror jag. Eller bara på tala vid i Jönköping. Vänta du, är det en scen där nere? Smyg fram. Nej, alltså jag tror typ att det är gravar. För det... Vad är det? Blir du rädd nu? Gravar? Jag tror att det är typ gravar. Jag tänkte också att det såg ut som att det kunde varit en scen där och sen... Men nej, det här är typ gravar, tror jag. Men det är lite oklart. Klockan är nu 8:30. Jag och Millie kom precis innanför dörren. Gud, jag är typ så blek och typ röd i hela ansiktet. Och mina ögonbryn typ syns inte i det här ljuset. Särskilt när mitt hår har blivit så mörkt. Jag måste tatuera mina ögonbryn. Och jag ska faktiskt göra det. Jag har en tid inbokad för att tatuera. Med så här 3D-tatuering. Typ nästa vecka tror jag. Men i alla fall skitsamma. Det är inte det jag skulle prata om nu. Utan jag skulle typ säga godnatt till er. För att jag ska nu gå och borsta tänderna. Jag ska förbereda frukost till imorgon. Och det kan ni faktiskt få vara med på. Ja, annars så ska jag typ gå och lägga mig nu klockan 8:30. Som sagt, jag går ju och lägger mig vid den här tiden. Nej, men jag brukar gå och lägga mig vid typ så här. Ja, som sagt, jag går typ min sista promenad senast klockan 8 på kvällen. Och sen går jag och lägger mig. Men i alla fall, då är det trevligt att Johanna var med på min promenad idag. Hon har sagt faktiskt det att nu att hon vill följa med mig på promenader ibland. Jag ska göra min frukost nu till imorgon som jag äter typ bara idag. Jag har visat den tidigare, men jag tänkte att jag visar den igen. Men sen vill jag bara säga att ni får jättegärna kommentera om ni gillar typ den här typen av vloggar. Att jag gör vloggar flera dagar och gör en lång video. Att den blir lite mer händelserik än typ när jag bara vloggar en dag och så kanske det inte händer så jättemycket. Kommentera jättegärna vad ni tycker. Nu ska vi göra min lilla overnight oat som jag gör varje dag. Typ, alltså det har hänt att jag glömmer göra den någon kväll och då typ då rostar jag typ mackor eller typ gör havregrynsgröt eller någonting annat bara. Men jag försöker typ att göra den här varje dag. Det jag gör är att jag tar, det här är jättegott så jag kan verkligen rekommendera det. Och det innehåller både omega 3 och mycket protein och sånt här, så det här är jättebra. En deciliter havregryn. Så, lägger den i min skål här. Oh, och jag har ju såna fina lådor eller burkar som jag köpt på Clas Ohlson som jag har och organiserar. Så jag har mina havregryn där, jag har mina chiafrön i en sån, jag har mitt lite müsli, jag har ris och jag har även pasta. Så, för att det är typ, oj, de här är grejerna som jag typ alltid har hemma liksom. Så, nu fortsätter vi med min lilla gröt här. Och nu tar jag chiafrön. Ungefär en halv matsked med chiafrön. Lägger den i min skål. Och sen ska vi ha vaniljsocker, salt och kanel. Vi börjar med vaniljsockret brukar jag göra. Inte för att det spelar någon roll. Ungefär ett kryddmått med vaniljsocker. Sen så ska vi ha ett halvt kryddmått med salt. Sen tar vi kanel. Och då ska vi ha en halv tesked med kanel. Sen brukar jag blanda. Sen så ska vi ha en deciliter med havremjölk.
Och sen blandar vi den. Så där då ser det ut ungefär så här. Så jag ställer in den i kylen och så får den stå där över natten. Så där då. Då tänkte jag gå och borsta mina tänder och gå och lägga mig. Jag tänker att jag säger godnatt till er nu här. På en gång så hörs vi imorgon. God dag hörni. Nu är klockan 12. Det är onsdag, alltså dagen efter. Jag vloggade igår. Och jag har inte vloggat så mycket nu på morgonen. För att min morgon har inte varit roligare än någon annan dag. Utan min morgon ser typ likadan ut varje dag. Jag har varit på gymmet. Jag har lämnat Milo på dagis. Jag var på gymmet. Jag har kommit hem. Jag har duschat. Och nu har jag gjort lite mat. Jag värmde en matlåda som jag la över i en tallrik. Och sen har jag gjort lite grönsaker. Där majs, paprika och broccoli. Och nu tänkte jag faktiskt sätta mig och börja redigera den här vloggen. Så att det går fortare att få upp den om jag börjar jobba på den redan nu. Och det är typ det jag ska göra nu. I några timmar kanske framöver. Sen får vi se. Jag ska fråga Johanna om hon vill gå till Rusta. För att vi tänkte nämligen köpa varsin resväska. För ni såg ju det att jag gav ju mamma en resväska som var hennes resväska. Som jag lånat tidigare när jag rest. Och jag har ingen egen stor resväska faktiskt. Så att jag och Johanna ska gå till Rusta och köpa det. Kanske idag. Jag ska fråga henne om hon hinner göra det idag. Och i så fall är typ det roligaste som kommer hända idag. Men vi gör så i alla fall att vi hörs när det händer någonting roligare. För att nu ska jag bara försöka fokusera på min redigering och äta min mat. Hej på er! Klockan är nu 16:45. Jag har suttit och redigerat på riktigt hela dagen. Och jag, det var 2 timmars material jag har redigerat. Och då är inte ens den här vloggen slut än. Utan jag kommer vlogga idag då. Men det blir nog inte så mycket mer vlogg idag för jag gör verkligen inget kul idag. Jag vet inte om jag sa det, men jag och Johanna skulle kanske gå till Rusta. Men vi ska inte göra det för det är ganska långt kvar. Det är nästan, eller typ exakt en månad kvar tills vi ska åka till Spanien. Så vi tänker att vi väntar lite med det. För att Johanna var också lite upptagen med redigering idag. Men jag har varit och hämtat hem Millie i alla fall. Så hon har vi här. Det var det, det är det jag har gjort idag då. Mer än att redigera, jag har hämtat Millie. Och nu börjar jag bli lite hungrig igen. Så jag tänkte slänga ihop någon mat. Och jag tror faktiskt att jag kommer laga mat. För att jag har champinjoner som nu har varit här i typ några dagar. Och jag tror att jag måste laga dem typ idag. Annars måste jag slänga dem. Så jag tänkte typ göra någonting med champinjoner, pesto. Och sen koka upp lite pasta, typ något sånt där. Bara, jag vet inte om det kommer bli så bra. Men det blir nog jättebra. Det duger. Det duger. Så det ska jag göra. Och sen typ fortsätta redigera. Så tråkig dag idag. Men så här ser typ många av mina dagar ut. Nu fick vi inte ens hänga med på gymmet. Men alltså jag gymmar liksom. Och sen är jag bara hemma. Jobbar lite. Alltså det är typ det. Mitt liv är inte alltid så jätteintressant. Eller mer händelserikt än så här. Men vi får se om vi hörs mer idag. Om vi gör någonting. Annars så hörs vi nog typ imorgon faktiskt. Hej på er och välkomna till dag 4 på den här veckovloggen. Ja, igår var ju inte så mycket till dag egentligen. Jag gjorde verkligen ingenting igår. Det var jättetråkigt igår. Jag filmade ingenting igår. Gud vad de håller på och borrar. De håller på och borrar. Antingen där nere eller där uppe. Jag vet inte. Så det låter jättemycket. Men jag hoppas att ni hör mig bra ändå. För att jag måste starta upp. Jag måste starta upp den här dagen nu. För att jag ska åka hemifrån. Typ om några minuter. Nej, jag behöver inte åka för det som kanske typ 20 minuter hemifrån. Jag ska åka till Erika. Tada, och fixa mitt hår idag. Så att idag kommer det hända roliga saker. Jag ser så mycket fram emot det här. Det här ska bli så roligt. Att få nytt löst hår. Och bli ännu mörkhårigare. Klockan är förresten 12:30. Eller 12:36 är klockan. Och jag ska vara där typ 12:50. Gud vad de borrar, förlåt. Men det var nämligen så här också. Att Johanna var med mig på gymmet idag. Men jag glömde kameran. Jag glömde kameran här, men jag kom på den när vi gått halvvägs för att lämna Millie på dagis. Så bara, men gud, jag kunde ju tagit med mig kameran och filmat lite. Eller hon hade kunnat hjälpa till att filma. Men så blev det icke. Men jag har ändå filmat lite på gymmet i den här vloggen. Plus att den här vloggen kommer bli så lång. Alltså det jag redigerat igår, jag redigerade hela dagen igår. Alltså verkligen hela dagen. Det jag redigerat hittills är över 45 minuter långt. Så att den här vloggen kommer bli typ över en timme lång liksom. Så att jag kan inte hålla på och göra för mycket saker. Eller jag vet inte. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag vet inte vad jag tänkte. Alltså jag ber verkligen om ursäkt för att det borde alltså hålla på. Men i alla fall. Den här vloggen kommer bli så lång. Men jag kommer vlogga idag och så kommer jag vlogga imorgon. Men jag kommer bara vlogga när jag gör någonting. Liksom inte bara när jag sitter här hemma och inte gör ett skit. Eller ett skit gör jag ju. Men det är ingenting som är trevligt att vlogga liksom, när jag redigerar eller vad det nu är jag har för mig. Men idag så ska vi i alla fall åka till Erika då för att fixa mitt hår. Så kul, så kul, så kul, jag är så taggad. Jag har även köpt 2 stycken veganska bullar som jag tänkte ta med mig till mig och Erika. Gott, gott. Hej hörni, nu har jag bokat taxi. Den var inte här för det som typ 10 minuter.
Det var alla taxis som var typ upptagna. Men jag, medan jag väntade på taxi, tänkte jag springa och köpa en till cola. För att jag hade bara en cola hemma. Och det känns så taskigt om jag bara tar med typ en cola. Jag vet inte ens om Erika vill ha cola, men jag tänker jag går och köper en till cola. Så att jag har två kolor, så att vi får varsin cola. Hörrni, jag måste visa er. Kolla på det här. Det här är mitt egna hår. Jag kanske har sagt det typ i varje vlogg. Jag är och fixar håret. Men jag blir så förvånad över att det här är mitt egna hår. För att det har verkligen växt. Wow. Åh, gud vad ful man är. Men här har vi färgen i. Wow. Matpaus. Gott. Alltså, titta. Wow. Nu håller vi på sig i det blåa här bak. Ja. Så. Wow. Men alltså jag kanske borde hålla så eller? Nej. Nej. Det är till YouTube. Okej. Så nice. Ja, skitsnyggt. Shit. Tjenare hörni, klockan är nu 6:50 och jag är hemma och jag har faktiskt varit hemma. Jag har varit hemma ett tag faktiskt och höll på att filma TikToks. För att jag vet inte om jag sa det, men innan jag åkte till Erika så filmade jag några TikToks som skulle vara alltså såhär före TikToks. Och sen skulle jag filma när det var klart såhär, i olika transitions. Jag hade gjort typ 3 olika transitions som jag skulle göra. Så jag började filma och höll på att filma i typ 50 minuter, vad kan bli 40 minuter. Jag kom hem typ 6:10. Här har vi Millie. Jag hann precis att hämta henne på dagis. Senaste tiden att hämta är klockan 18 och när klockan var typ 17:51-53 så satt jag fast i bilkö på motorvägen. Och jag vågade inte säga någonting såhär. Och taxichauffören, han var så trevlig, så det var just därför jag inte ville klaga liksom, eller jag ville inte stressa honom. Men han lägger sig i högerfilen direkt när vi kom in på motorvägen och ligger där liksom, och den är, alltså det är totalt stopp i den filen. Det går knappt framåt. Medan de två vänsterfilerna, de är det bara att köra, alltså alla bara körde förbi dem. Och ja, vi skulle ju ta en avfart till höger, alltså så. Men det var ganska långt kvar. Vi låg liksom i den där högerfilen i typ 30 minuter innan liksom vi fick svänga av motvägen då. Medan jag tycker att hade jag kört bil så hade jag nog kört i vänsterfilen. Och i en sån här situation när man har bråttom, förlåt, trängt mig in en bit fram liksom, sådär. För det fanns ingenting som sa att han behövde ligga i den filen redan då. Och han trängde sig in i högerfilen, alltså väldigt tidigt, alltså typ direkt när vi kom in på motorvägen. När han hade kunnat fortsätta rakt fram innan han trängde sig in, tycker jag. Alltså såhär, det kanske man inte ska göra. Jag vet inte vad som står i reglerna. Alltså jag kommer inte riktigt ihåg faktiskt. Om det är kö, om man då ska lägga sig i högerfilen på en gång. För att är det inte kö, då behöver man ju inte ta höger förrän man typ ska svänga höger. Men det kanske är andra regler när det är kö. Förlåt, jag kommer inte ihåg. Och i så fall, ja, ni får tycka att jag är dum i huvudet. Men jag vet inte, jag satt liksom och hade typ störde mig lite på det liksom, när jag sitter och har bråttom, men jag vågade inte säga någonting. Det stod i beskrivningen, alltså på om honom, när jag bokade taxi, när jag fick honom som min förare, så stod det att han var döv eller hade väldigt nedsatt hörsel. Så jag ville liksom inte heller börja prata med honom och så, för att det kanske är ansträngande för honom att höra, eller så kanske han inte hör det jag säger. Och jag vet inte, jag vågade bara inte säga någonting. Och så, jag tyckte typ synd om honom, utan jag bara såhär, han var ju trevlig. För sen, han sa liksom någonting om att det är ett stopp här framme eller någonting. Inte för att det var så trevligt eller jag vet inte. Jag vet inte, jag klarar inte av att göra det bara. Men skitsamma, i alla fall jag hann i alla fall och hämta Millie, och det är det viktigaste. Inte för att jag hade gjort någonting om jag var några minuter sen säkert, men det känns typ inte. Det känns typ ansvarslöst bara. Eller, alla kommer väl sent ibland, och det är så sällan jag ens är iväg och gör saker. Det är ju typ när jag ska gå och fixa mitt hår. Men skitsamma. Nu behöver jag inte babbla om det, utan vad var det jag skulle prata om? Nej, de här TikToksen jag då jag gjorde. Alltså jag skulle, har ju nu då stått och filmat de här då, alltså resultats-TikToksen. Alltså gjort transitions till när mitt hår blev så här. Här är ju mitt hår, jag filmade lite hos Erika, jag tror att ni fick se det. Men det är ju väldigt mörkt och sen är det ändå väldigt blått här ner till. Och väldigt så här stark blå färg som jag älskar. Uff, alltså så bra. Så bra, för det känns ju ändå nu som att det blir är lite naturlig, eller inte naturligare, men det känns typ som att det är lättare att matcha mina kläder. För att jag vet inte om jag sa det. Jag kommer inte ihåg, jag tror att jag sa det, men jag kan ha klippt bort det för att jag pratade om det så länge för några dagar sedan. Att jag kan ha klippt bort allting när jag sa det. Men jag sa att jag har väldigt svårt att matcha kläder i alla fall. Att jag får typ ångest väldigt lätt när jag känner att någonting skär sig och jag inte är nöjd med hur jag har. Det gäller alltid när jag klär mig att
tycker jag att jag har fula kläder på mig eller att det inte matchar, liksom att det är någonting som känns jobbigt med min outfit, så blir typ hela min dag förstörd. Jag blir otrevlig och jag får ångest. Det låter jättetöntigt, men skitsamma. Men det känns typ lite bättre nu ändå på något sätt, att det är hela mitt typ är mörkt och det är liksom mer, jag vet inte, det känns bara bättre. Men nej, det jag skulle säga igen här nu var att de här transitionsarna då, jag gör på TikTok, så du vet, när man gör det första gången typ så här då, att när man ska göra, man filmar sig själv liksom vid någon cool transition, så bara wow, och så filmar man sig så här. Så blir det bra typ första gången man gör det, för då kommer det naturligt och man typ ser naturligt så här trevlig, och det blir liksom en, det blir en bra reaktion på själva filmvideon jag filmar på mig själv. Det blir bara bra när man gör det typ första gången eller andra gången. Men sen att stå och filma samma video, samma video i typ 40 minuter. Det blir så, till slut blir det så jävla tillgjort och jag ser stel och konstig ut. Så att jag fick bara låta det bli nu. Jag la ut en av dem, det blev inte jättebra, men det duger. Men jag fattar inte varför jag blir liksom, eller är det att jag kollar på mig själv och granskar så mycket den här videon att jag tycker att den ser dålig ut, fast den kanske egentligen är bra. Jag vet inte, jag blev inte nöjd i alla fall. Så att jag tror att jag kommer göra klart de här transitions typ någon annan dag, när jag kanske också har lockat mitt hår. För vi hann inte locka mitt hår nu. Eller Rika ville göra det. Men jag var så här. Jag ville verkligen inte komma sent till dagiset liksom. Då var det ändå typ en timme kvar tills jag skulle hämta henne. Men jag kände liksom att jag vill typ åka. Jag var bara lite upprörd nu över mina TikToks som jag hade längtat efter att filma när jag kom hem, som sen inte blev bra. Och sa att klockan var, klockan är typ 7. Jag funderade helt ärligt på att gå och lägga mig. För att nu var ju Milly ute precis, hon både kissade och bajsade på väg hem från dagis. Så jag funderade på att gå och lägga mig. För att jag är trött, jag hade typ kunnat slockna. Alltså somna på en gång. Jag tror typ nästan jag gör det. Det får bli så. Jag ska gå bort mitt smink bara och sen gå och lägga mig. Fy fan, vad skönt. Jag har blivit en sån tant. Men det är så här, har jag ingen anledning egentligen till att vara vaken? För det är så här, nu, vid den här tiden, jag kan inte riktigt jobba. Jag kan jobba lite från telefonen. Ibland jag svarar på lite meddelanden och sånt där, typ klarar jag av. Men att hålla på och redigera eller göra typ material, alltså som mina TikToks till exempel, det blir inte bra. Jag kan inte, nu i vloggen också, det här kommer inte heller bli bra. Jag nu bara sitter och pratar, för jag är trött, så jag bara pratar, jag vet inte ens vad jag pratar om typ. Och nu har jag glömt bort vad det är jag pratar om till och med. Jag slutar fungera på kvällen. Så att absolut, egentligen, har jag planerat dagar innan att jag ska träffa en kompis och då kanske då att vi på kvällen så äter tillsammans, kanske dricker eller någonting, då kan jag liksom hålla mig pigg när jag är inställd på det. Och typ om jag dricker alkohol så där. Men annars på vardagar så här, när jag vet om att jag ska upp tidigt imorgon och jag ska träna och som vanligt, då känner jag bara att gud vad jag bara vill gå och lägga mig. Jag längtar liksom till sängen. Och det är liksom det att jag somnar ju typ jag somnar alltid på en gång. Så jag vill bara säga godnatt. För att jag kommer nog gå och lägga mig nu. Eller alltså inom närmsta halvtimmen kommer jag nog ligga i sängen. Så att jag säger godnatt nu. Så hörs vi imorgon. För att det är en dag imorgon också. Men jag tror inte jag kommer vlogga på lördag och söndag. Men vi får se hur det blir med det här. Men jag tror att vloggen kommer bli alldeles för lång i så fall. Så att jag tror nog vi kör sista vloggdagen imorgon. Och jag kommer nog inte vlogga jättemycket imorgon heller. För att den här videon kommer bli så lång. Men jag ska ändå filma så mycket jag kan imorgon. På när jag gör någonting kul liksom. Så vi är så. Vi hörs imorgon. God natt. Sen så är det så här. Ja. Så jag har inte filmat någonting. Det var inte på. Du har stått där som en riktig så här idiot mitt bland folket och bara åh shit, det går jättebra. Och sen till och med en gång, vet du vad som hände? En gäst bara gjorde så här. Olivia bara, hon bara pekar på kameran och jag bara vadå? Sen så, du filmar inte ens, det var jävligt pinsamt. Där ska jag stå som verkar som någon specialist, expert, så kommer en gäst så här typ som är halvfull och bara du filmar inte ens, jag bara. Nej. Tack. Hej Oliver. Tjena, hej, Oliver har kommit hit, vi sitter här och dricker kaffe och har deklarerat. Som att vi kan det. Yeah. Och så sitter vi här och dricker kaffe. Mm. Mitt kaffe har inte ens svalnat än. Jag dricker typ halva redan. Jag är jättekänslig på värme. Mm. Sådär på dryck typ. Och du ska till Spanien. Ja, men snälla. Okej. Okay. Där har de kalla drycker. Ja, jag kommer dricka kallt kaffe i Spanien. Kallt kaffe? Det är det, jag kan inte dricka varmt. Eller äta varm mat. Men jag, varm mat, jag tror att jag har känslor för värme i munnen. Mm. Så är det nog. Det bränns. Det bränns ju. Det bränns. Så att, ja. Men nu kan jag faktiskt dricka kaffe. Islatte. Jag älskar islatte. Vad beställer i Spanien? Shit, det där var ju riktigt konstigt. Ja, man får beställa vad man vill i Spanien. Ja, vad brukar du beställa i Spanien? Cola.
Kola. Kallkola är det bästa när det är varmt ute. Men nej, god morgon hörni också. Klockan är 14.26 så det är väl inte så jättegod morgon. God eftermiddag kanske man säger. Men jag har inte gjort någonting annat kul idag. Alltså så här, min morgon som sagt ser likadan ut varje dag. Så jag har varit, jag var ute med Millie när jag vaknade. Var på gymmet, gick med Millie till hunddagiset. Nej, gick med Millie till dagis innan gymmet. Gymmade, kom hem. Har suttit och redigerat den här vloggen. Och sen kommer Oliver hit då. Så att det är väl typ det som har hänt. Men det kommer bli lite roligare ikväll. Så att stanna kvar. Goddagens hörni. Här är Millie. Millie är hemma från dagis. Klockan är ungefär typ 5:20. 17:29 är klockan. Och jag står här och håller på att sminka mig. Att jag tänkte fortsätta. Jag sa ju det att jag höll på att göra TikToks igår. Som jag inte blev jättenöjd med. Så jag vill typ göra om lite några av dem. Och typ kanske locka mitt hår. Och även ta någon liksom fin bild. För jag har ingen bild med mitt nya hår. Och jag vill ha en bild nu när mitt hår är nytt liksom. Så det ska jag göra. Johanna ska komma och ta med sig sin kamera. Och hjälpa mig ta en bild. Hon är så snäll. Men inte bara hon ska komma hit. Utan mamma kommer hit också. Jag vet inte om jag sa det. Men detta är hennes sista dag i Sverige. Hon åker till Spanien imorgon. Och kommer borta en vecka bara eller så tror jag. Men i alla fall då så vill hon bara äta middag med oss en sista gång. Liksom innan hon åker. Så att hon kommer också hit. Och så ska vi ska nog bara beställa någon mat och äta här hemma. Men ja. Och sen går mamma och sen kommer jag och Johanna hänga lite ikväll. Så vi får se vad vi hittar på. Nu ska jag bara göra mina ögonbryn och sen sätta på mig fransar och fixa mina läppar. Sen är jag klar med min sminkning. Sen måste jag bara locka mitt hår också. Men jag vet inte om jag hinner göra det innan de kommer. Utan jag kanske får göra det efter vi har ätit. Ja, jag har en ny ögonbrynspenna. Den här är faktiskt jättebra. Den är vegansk. Nu från och med allt smink jag köper nu är ju veganskt. Eftersom att jag har blivit vegan. Jag behövde då köpa en ny ögonbrynspenna. Och den jag har haft innan från Anastasia är inte vegansk. Så då behövde jag hitta någon ny liksom. Och då hittade jag den här ifrån Tarte. Är det från? Sketch and Set. Det är en penna. Som så här browies. Vi har alltid använt browies förut. Så det är en penna man kan måla med om man vill det. Men den har också en sån här gel med färg. Och jag älskar ju. Jag vet inte. Jag sa det i en annan vlogg. Att jag har börjat använda en ögonbryns gel bara med färg. Men den är lite ljus för mig nu när jag är så mörk. Så att den här är mörk perfekt för mig. Så att jag tycker det är så skönt att bara måla med den. Så slipper man måla, fylla i liksom med pennan. Jag tycker det är jättejobbigt, tråkigt typ. Och så får jag alltid ångest för att det bara blir fel. Så att nu ska vi måla på här. Jag är nöjd, det blir bra. Ska måla mina läppar. Så, och jag får mycket frågor nu när jag använder grejer på läpparna. Vad jag använder på mina läppar. Och jag använder alltid de här från Maybelline New York Superstay. Det är de här i alla fall. Jag vet dock inte om de här är veganska. Jag måste kolla upp det. Men jag har redan typ köpt alla. Det är ganska många i alla fall, för jag älskar de här. De håller jättebra, de är jättelätta att lägga på. Och de har även en inbyggd pennvässare här nere ifall man vill vässa den. Men jag tycker inte att det behövs, så jag brukar inte göra det. Jag måste kolla upp om de är veganska, jag kan faktiskt göra det nu. Jag tror inte. Oj. Vad är det? Jag. Ja. Ah. Här har vi Johanna. Ja. Jag håller på att kolla upp om de här är veganska. Men jag tror inte det tyvärr. Nej, det var någon som bara, typ Maybelline. Jag hittade något Maybelline, typ Maybelline.blablabla. Där står det liksom att alla våra produkter är helt veganska. Men sen hittar jag massa som svarar att Maybelline är inte vegansk. Jag får kolla bättre på det sen. Eller om ni vet så kan ni jättegärna kommentera. Men jag, från och med nu så köper jag bara smink i alla fall som bara är helt vegansk. Kort brorsan. Mm. Tack. Vad säger du? Tycker du att jag är en wish-kopia av dig? Nej, snarare Amazon. Skojar. jag fattade det. Nej, alltså jag fattar inte vad fan folk har för fucking problem. Så man går fucking fiender. Ja, men de tror att vi, vad heter det? Nej, men att vi är typ konkurrenter. Ja. Eller liksom att, de bara, Team som Johanna! Ja, typ, ja fast vet du alla dig? Liksom, ja, gör det! Ja, och så får man liksom hat här bara för att man går och färgar håret i en annan färg än blond. Bara för att jag har sagt att du ser så jävla tråkig ut. Så att det är jag som har mobbat henne och fått henne till att göra det här. Inför den har fel på att vara blond. Nej, men och så nu får jag liksom hat på grund av att jag då ska härma henne. Man bara, snälla, det är en hårfärg. Jag har inte ens samma hårfärg som henne. Hej bloggen, nu så är mamma och Jossan köper sushi för att mamma var rädd att vi skulle flippa ifall vi skulle försöka beställa någonting, så att mamma blev rädd, så att nu gick vi och köpte sushi. Så att det inte blir något bråk här som det alltid blir. Så att jag hoppas att han kommer tillbaka snart. Så ska vi äta fucking sushi. Ja.
det blev sushi igen. Hej hörni, jag vet inte när jag vloggade sist. Det måste vara varit på maten, va? Jag har i alla fall lockat mitt hår här nu. Satt på mig fransar. Vi har hällt upp varsitt alkoholfri kava. Finns det? Sen lite godis, vegan. Oj, vegan. Och vi har köpt chips och dipp. Nej, dipp och chips. Så att vi ska göra lite chips och dipp. Hörni, hallå Jossa, kan du kommentera en sak? Ja. Kommentera ifall ni brukar få random rysningar. Från ingenstans. Ja, men jag får det hela tiden. Från ingenstans, ibland bara hur? Eller hur? Visst. Kolla här. Jag såg någon på TikTok spela det här, så jag bara googlade typ SMS-spel och så kom det här upp. Det är den första du spelar med. Ja, jag har sparat den till oss. SMS-konversationer med varandra, så man lägger ett kort, du är blå och jag är vit. Du kommer säga att du inte tycker det är kul att spela det med mig. Nej, har jag sagt det någon gång? Gjorde hon det? Ja, jag skulle säga. Jag vet, men vad elakt det var. Men jag sa så. Men jag kan nog ha gjort det faktiskt nu när du säger det. Okej, men dipp nu då. Vi gör så här. Tada! Den som dricker upp först. Vänta, nej, du ska vara rättvis. Vi måste, den som står här då. Eller ser vi vad så? Nej, bordet. Den som dricker upp först måste... Nej, den som dricker upp sist måste gå ut med Milly. Okej. Den långa promenaden. Jag skojar. 3, 2, 1. Jag vann. Jag vann. Jag hällde ut hälften över mig. Så. Jag vann. Vann du. Ja, men jag fattar. Ja. Ja. Nu ska vi spela. Det där blir en first impression på det här spelet. Jag har ingen aning om vad som väntar oss. Väntar oss helt enkelt. Men vi kör. Börja med att ta det översta kortet. Nej, det har du inte. Vi tar det översta kortet. Okej. Okay. Så jag börjar. Thanks for the best. Aunt Clara, it doesn't... Jobbar nu att ingen av oss kan engelska. It doesn't resemble an emergency life jacket and no one makes fun of me. Jag fattar ingenting. Thanks for the best, Aunt... Okej, vi tar nu. Det är nu man skulle gå till skolan. Hey Maria, thanks so much for house sitting. Please do not lock in the black box under my bed labeled makes me moist. It's private. Thanks again. What can I say? Life's a beach and I'm just playing in the sand. Nej, du har inte det! Vi tar nästa. I have one question for you, Ashley. Can he spoon you like I can? What the fuck? Back off, man. I'm just following my heart. Hi, brother from another mother. Wanna egg the music teacher's house tonight? Oh! Yeah, that's not important right now. Just got a new Alexa. This chick will do anything. Okay. Those yellow shots last night were no joke. I can't remember a darn thing. Alexa, end this conversation for me. Alexa, end this conversation for me. Okay, jag fattar ingenting. Nästa. Nej, jag fattar ingenting. Wanna see a selfie of me? You can say no, but I have one ready to send. Den får jag höra ofta. You're doing this again? What happened to wine night with the boys? Okay. Excited for our next date? Do you have any clothes that aren't badass-led though? Varför är det så komplicerade ord för? Ingen aning, men kör. Wow, that was pretty rude! Ugh, why do I always fall for the bad boys? She held my hand at the Dave Matthews concert last night. I don't know, man, I really like her. Look, man, I like you, but you're just my plug, that's it. Snack om den har autism. Eller nej, den har autism. Jag har också autism, så det är okej. Got a bowl cut. And pretty sure my girlfriend is gonna break it off. Hey, how about you mind your own goddamn beeswax? Well... You said I was your bae last night. Excuse me for thinking that meant something. Oh, I'm the reason that happened. Lol. Took like a month to plan. Den där var bra.
Hi, I'm sitting in the front. You can't miss me. I'm the guy wearing the white tank top and cargo shorts. Can't wait to meet you. I'm a grown man. I can do what I want. Okay. Hey, getting a Brazilian wax. Can you distract me? I'm never get back the 10 seconds of my life to read this. Hey, ignore that last text about me wanting to cover you in hot fudge and lick it all off. My dog took my phone, lol. You better be dead ass or else that ass is dead. Okay. Vi orkar inte filma nu, det här var inte kul längre. Hej allihopa! Klockan är nu 01.011. Klockan är jättemycket! Gud. Alltså jag brukar gå och lägga mig typ klockan 9. Så snacka om att jag är trött. Eller jag menar typ, tror ni att jag är trött eller? Svar ja, jag är jättetrött. Och jag är inte bara trött utan jag är lite full också. Ändå inte jättefull. Så jag tror typ att jag kommer kunna gå och lägga mig. Nej, förlåt. Okej, jag är lite full. Jag tror ändå att jag kommer kunna gå upp och gymma imorgon. I normal tid faktiskt. Alltså helt ärligt. Men jag ville typ egentligen bara komma in här och säga godnatt till er. Och typ hej då för den här vloggen. Oh my god, att jag avslutar den här vloggen nu. Jag har ju vloggat hela veckan, alltså veckodagarna, inte helgdagarna. Och jag tänkte typ, jag funderade först på, men ska jag vlogga söndag ut? Eller ska jag vlogga i alla fall lördag eller någonting? Men den här vloggen är redan över en timme lång. Så jag känner typ att nej, jag tror inte det behövs faktiskt. Så jag tänkte typ att jag avslutar vloggen här. Och jag känner ändå att jag vill göra det nu ikväll. Oh my god, det var typ en granne. Det lät som att en granne, någon tappade typ en kula här uppe. Millie, det är lugnt. Nej men jag tänker då typ att jag vill avsluta vloggen här ikväll. Och inte imorgon utan att, ja, i och för sig så är det ju lördag nu. Eftersom klockan är över 12. Jag följde precis Johanna hem. Och tog en sista promenad med Millie. Vi gick den tillsammans innan jag släppte av henne vid hennes lägenhet. Så jag vill bara typ med säga att allting är under kontroll och att allting är okej. Med oss båda två. Vi båda två mår jättebra och ska nu sova. Vi beställde faktiskt vegansk kebabrulle förut. Jag vet inte om vi sa det i bloggen. Men vi pratade om det att vi skulle beställa vegansk kebabrulle. För det finns en pizzeria i närheten som har det. Och det gjorde vi. Så vi har ätit kebabrulle. Men skitsamma, jag ska inte stå här och babbla massa för jag är jättetrött. Jag vill bara gå och lägga mig nu. Så jag ville bara säga godnatt till er. Och tack för att ni har kollat på den här vloggen. Om ni nu har kommit så här långt att ni ens ser det här. För det här blev en väldigt lång vlogg. Och som sagt, om jag nu sa det, förlåt jag kommer inte ihåg. Så får ni jättegärna kommentera vad ni tycker om en så här lång vlogg. Men i alla fall, oavsett vad. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Om ni gillade den så får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.